Min gamla polare, Kurre Räven. Nej, Slark Olofsson. Vad har du i påsen? Kom in. Slark. Kurre Räven! Ni kommer väl ihåg den här snubben? Han med den där jobbiga jävla råttan. Bengan. Tjena, Clarken! Åh, hur är läget? This here is Sir Robbie! And this here is the bomb! The bomb! If you touch on it, it will explode! Boom! If you're in war and way, it will explode! If you fuck with us på något jävla sätt, it will explode! Fuck with us! All the money in the bags, please! Foot, foot, foot! The bag går av! The bag! All the money in the bag! Foot, foot, foot! In the bag! You fuck with us! Foot, the bag! Boom! All the money in the bag! Aj! Aj, vad fan gör du? Kör! Ja, det är rött ju. Ja, men kör! Nej, men vad fan. Ah! Rappa på lite nu, damen. På något sätt. Vad fan är det här? Det är ett ostron. Men vad käkar man dem, eller? Ja, ja, för fan. Havets fitta. Skitgott. Och man blir kåt också. Ja, då så. Ska den vara så hårda, eller? Nej, ja, vad fan, jag skiter i den här. Jag tar en snack. Mm. Nu är det hemma, nu vet vi vad vi sista med. Säljer du lite? Slarken. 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 På boy, kapten Clark. Skepp på boy. Får man festa med rom och cola? Ja, oh, det kan man göra. Skål på dig. Skål. Den gamla sjöbusen. Fy far och vad världen är ful. Världen är ful. Vem som helst vill inte slarka, ta mig istället! Vad fan spölar du för, Kurre? Slarkan! Vinden säger ju ditåt. Vad fan var det där? Det där är bommen. Den har ett eget liv. Man vet fan aldrig när den gör sådär. Den är båtens kuk, kan man säga. Du ska aldrig lita på den. Okej. Kurre, hämta en kvar och kolla åt mig. Det kan jag hoppa upp och sätta dig på, kapten. Kommer som en oljad blixt! Kurre! Ja, det kommer du. Mörker ut den jävla plingan! Nej, vi får det. Vad ser jag nu? Clark is in the house, den rapparen. Let's party! Näsjöra! Tackar och ta emot! Hur jävla ska vi kröka? Ja, men så ska det vara. It's party night! Lycka till, Clark! Lycka till! Kom ni här för starka! Åh, tack du. Vinnarna med tillsammans.